Hej på er, hoppas allt är skitbra med er! Ja, för jag har med. God morgon har jag redan sagt. Hej har jag också sagt. Just nu är klockan... 8. Fan! Vad är det med att gå upp tidigt alltså? Jag vaknade 04.50. Vaknade jag idag. Hur? Alltså... Ni som har följt mig länge, ni vet att jag är den här människan, jag är uppe sent på nätterna, jag liksom sover till typ 3 på dagen, 4. Och nu bara, 04.50. Det är liksom den tiden jag brukar gå och lägga mig, men nu går jag upp den tiden. För det har jag märkt, jag mår faktiskt så mycket bättre av att gå upp tidigt. Även om jag inte har någonting att gå upp för så är det så här skitnice att gå upp tidigt, för att det känns som att du ligger typ ett steg före världen, för att du är liksom, har sån jävla tid. Liksom, nu vid 8 sitter jag, fan jag sitter här typ för drygt en timme innan jag kunde, eller va? Jag har liksom suttit och liksom sminkat mig i 2 timmar och klockan är fortfarande bara 8. 3 timmar har jag smink. Och klockan är bara 8, folk har typ inte ens vaknat än, det är lördag. Det är det som är så nice också, för att jag gillar den här tiden att vara ensam, att inte ha någon typ press på sig. Det är därför jag gillar att gå upp på nätterna, för att där alla sover typ, då har liksom egen tid, då kan jag fan vill. Så då har jag vänt på det, att istället för att vara uppe liksom så sent på nätterna så går jag upp väldigt sent, eller tidigt på dagen. För att den här saken med på nätterna, Det är mörkt hela natten, men går man upp tidigt på morgonen, det är fortfarande lite mörkt. Men sen blir det bara ljusare och ljusare och ljusare, vilket gör att du får typ så mycket energi för att det blir bara ljusare ute. Jag vill bara säga ett tips, gå upp tidigt, man får så mycket mer gjort också. Whatever, välkommen... Va? Okej. Okay. Ja. Fan. Jag tror den har stått här ett tag. Idag så tänkte jag att ni får hänga med mig på en vlogg. Ni får hänga med mig idag i alla fall. Och det är samma med den här vloggen, jag har liksom egentligen ingenting jag ska göra. Men ni verkar uppskatta att få hänga med mig en dag när jag inte gjort ett skit. Så att, jag vet inte, ni får hänga med mig idag också. Det känns alltså, även om ni just nu är bara en kamera för mig, så känns det typ så här som att man har med sig någon hela dagen. Som att jag har med flera tusen personer som kollar på mig hela dagen. Jag vet inte, man känner sig mindre ensam typ. Så idag är det ingen bryr sig om vilken dag det är. Jag behöver kaffe. Innan vi gör något annat, innan jag säger någonting, jag behöver kaffe. Alltså jag älskar vita kläder, men man är så typ obekväm. Sätter jag mig någonstans så kommer min röv vara typ smutsig. Jag hatar när det blir ljus, det är bland värsta jag vet. Jag ska inte låtsas att det är min första kopp kaffe idag liksom. Jag har ett problem med dig. Ni vet att jag alltid brukar skumma min mjölk. Jag brukar skaka en tills det blir som skitskummigt. Och det går inte med rörmjölk. Jag hatar rörmjölk för den går typ inte. Den blir inte som grön mjölk blir. Undrar hur blå mjölk blir. Så nu tänkte jag köra på lite vanligt jävla kaffe. Okej, hej! Vänta, har jag ju redan sagt, just det. Jag tänkte gå ner och göra spraytan på mina händer för att jag inte såg att jag tog mig lite för mörk foundation. Ni vet att jag... Nej, va? Ni vet inte alls någonting. Jag har faktiskt precis börjat med ny medicin. Eller precis några veckor sedan. Floxetin, Fontex, någonting heter det. Det är någon antidepressiv. Och jag har många år tagit antidepressiva mediciner. Jag har tagit Cipramil och Voxra. Voxra, måste jag säga, det är den värsta för att jag blev typ... psykopat av den, jag blev liksom helt i av den, så den fuckade med mig totalt. Och efter den, efter jag slutade med den, så har jag liksom varit såhär helt emot mediciner. Jag behöver inte ha någon medicin, det är bara att typ förstöra min hjärna. Jag vill liksom vara typ helt ren från kemiska saker. Ja, det gick ju för jävla bra. Men för ett tag sedan, när jag mådde så skit, jag var såhär, fine, jag kan inte må typ sämre, jag kan lika gärna testa någon medicin och se liksom om den skulle funka. Så att nu har jag börjat ta den och alltså redan efter typ en vecka kände jag skillnad. Det var liksom som en helt annan värld för mig. Nu vet jag inte om det bara är medicinen, det kan också vara YouTube. Så nu vet jag, snackat mycket om att jag behöver mål i mitt liv och något som håller mig motiverad. Och efter jag la upp den där videon så alltså jag blev typ så mycket motiverad till att göra YouTube. Därför är också det som är så glad, plus en antidepressiv medicin på det här typ. Så det, alltså jag vill inte tipsa om mediciner. Men... ge den chans, fan jag ska skaka så mycket för. Och vad är mina händer så mycket? Innan var det som att hela min värld var typ mörkt. Alltså det var liksom, nu är hela min värld typ,
Alltså den är mycket, vad säger man, ljusare. Annars är jag liksom varje morgon typ, åh, måste ta med medicin. Men nu, varje morgon, jag bara, åh, nu kan jag ta med medicin. Inte för att liksom man känner av skillnad alltså, under dagen sådär, men alltså. Jag vet inte, jag verkligen bara älskar den så mycket. Och plus jag la ut på min story och frågade er, vissa av er som har tagit den. Ni sa också typ, åh, den har inte förändrat mitt liv. Jag bara, okej, vilket jag tillbaka att jag inbillar mig typ att den fungerar bättre än vad den kanske faktiskt gör. Whatever, nog snackat om det. Idag i alla fall, så jag var på Ullared igår. Det var så här helt spontant, jag bara skickade till mamma, kan vi åka till Ullared? Hon bara, ja. Så jag bara, när jag ska åka då? Hon bara, ska du dröja över imorgon? Jag bara, ja. Så vi bokade hotell, så drog vi ner på torsdagen, hoppade på torsdagen, kvällen, sov över till fredag, hoppade på fredag morgonen. Och jag trodde inte jag skulle shoppa så här mycket som jag gjorde. Jag köpte extremt mycket saker. Så det är i alla fall dagens to-do att filmen Ullared Hall. Jag hade egentligen inte tänkt vlogga idag. Men sen så, jag vet inte, det är typ nice att ha någon med sig. Plus, det skadar väl inte att lägga upp en till vlogg liksom. Ni ska få se alla kassar. Alltså det. Oj, jag undrar liksom vad fan det är jag har köpt som. Och jag fattar inte ens hur det ska få plats. Åh, det måste jag också säga. Vi ska flytta. Vi bor i ganska stort hus just nu. Vi ska flytta till något mindre. Bra, Jan, att köpa så jävla mycket saker. Jag får inte ens plats med mina saker, men tror. Vad fan har jag köpt, alltså? Jag bara känner att det kommer bli en jädrigt lång hal. Alla mina videos blir typ skitlånga nu för tiden. Innan jag hade typ så här fett svårt att få typ videos över 10 minuter. Och nu är det inget problem längre om man säger så. Alltså, kan vi bara take a moment? Nu ska jag inte komma och säga att jag är mogen nu, för jag är ganska jävla omogen nu också. Men när jag åkte ner till Ullared, vad tog det, 5 timmar, 6 timmar? Alltså, jag kan kolla mina gamla videos typ, liksom, så här. Hur har jag fått följare? Jag fattar att folk har liksom klagat på mig och folk har tyckt jag var en så här jädrigt störande tjej. Alltså, jag kunde inte ens kolla typ 5 minuter på mina egna videos, jag bara, what the fuck. Jag vet inte, jag känner mig, jag blev lite annan människa typ. Fy fan vad störande, oh my god. Gud, alltså jag är, förlåt. Att jag har lagt upp mina klipp på era YouTube-sida. Jag ber om ursäkt. Klockan är ju 08:20. Och jag ska filma min Ullared Hall för att jag vill filma den. För att det är så störande för att jag kan inte packa upp mina saker förrän jag har filmat halen. Så att jag vill ju bara filma halen så att jag kan börja göra det jag faktiskt tänkte att vi kunde göra idag. Och det är typ verkligen göra mina rum så jädra mysiga. För allt jag har köpt på Ullared, jag har köpt massa ljus, massa dekorationer och allt sånt där. För att jag är annars bara så här. Jag bryr mig typ inte om det ser ut. Men jag tänker fatta att, alltså verkligen försöka tänka positivt i livet. Att ha det fint runt omkring sig. Att liksom på morgonen kanske vara så här på riktigt gå upp och tända ljus. Ändå vad mysigt. Men som sagt så måste jag filma Ullared Hallen först för att alla saker jag ska använda ligger i de där påsarna av de jag köper Ullared. Så. Och jo, till problemet då att min kamera, jag vill inte filma den här kameran, men min kamera brukar filma med. Den har ju något så här jävla ljud som låter. Ibland. Man vet inte om det är där eller om det inte är där. Jag vill inte riskera att filma en Ullared Hall i 2 timmar. Och sen kommer det bara ett ljud som bara i bakgrunden från. Yeah. Så jag har beställt en mikrofon som finns att hämta ut. Men det stället öppnar inte förrän klockan 10 om en och en halv timme. Så då måste jag sitta och få driva tiden nu i 1,5 timmar innan jag kan åka och hämta mitt paket. För att sen koppla in mikrofonen, för att sen filma Ullared Hallen, för att sen inreda mitt rum. Vilka problem jag har. Shit. Ska vi kanske plocka undan lite i mitt rum? Gud, när jag hör mig själv, vad har hänt med mig? Innan var jag såhär, kastade saker överallt på mitt golv, jag brydde mig inte. Nu bara, ska vi kanske plocka undan lite i mitt rum? Det är inte ens typ stökigt, men det ligger lite saker där som stör mig en del. Tänkte medan jag fördriver en och en halv timme. Så tänkte jag ta mig ner till salongen och fixa lite spraytan på mina händer och armar. För att de matchar inte riktigt min foundation. Och kallt. Det är många som frågar, vad händer med salongen när du flyttar? Och det undrar jag med. Eller just nu så gör jag inte naglar och sånt där. Jag har typ ingen lust att göra det heller. Det är så kul för lukten här inne påminner liksom verkligen om allt som har hänt i det här huset. Allt. Vi vill inte ha fläckiga handflator. Armbågar. Don't forget. Jag kan säga så här, spriten ska man inte göra på sig själv. Så det här kommer inte vara så lätt. Så.
Ser du mycket skillnad? Jag kan verkligen sakna att ha en salong i trädgården. Det är inte ens ting på, vad fan ska man spraytantera när jag flyttar? Och det som händer, vi ska fortfarande bo i Stockholm, vi ska bara flytta. För just nu bor på Ekra och det är ganska långt att åka in till stan. Vilket gör att typ, speciellt jag och mamma vill som bor här. Nej men det är så jobbigt att liksom ta sig in till stan. Ska jag typ, jag menar, ha ett möte i stan klockan 11 och sen ska jag in till stan igen vid 17. Så är det smidigt, alltså då måste jag vara kvar i stan med den här tiden. För det är onödigt att ta oss och åka in till stan för att sen åka hem för att sen åka tillbaka. Sen ska vi flytta närmare stan. Och huset är sålt. Jag tror mamma skriver papper idag. Men vi har fortfarande inte hittat någonstans att bo. Och vi måste flytta ut innan februari. Men det löser sig. Vi får... Ja. Det löser sig. Vi hittar någonstans. Mm. Nu ska det vara plocka undan lite. Klockan, snälla säg klockan är typ 9 nu. 8:41. Nu kan jag åka om typ en timme. Fan alltså, jag vill typ blogga med den här istället. För den här är så jobbig. Man måste liksom typ fixa vinklarna och allting för att det ska synas. Den här är bara att sätta någonstans för allting syns ändå. Något jag tänkte på. Ni vet deppig musik. När man mår skit så lyssnar man på sånt. De flesta i alla fall. Och liksom det har man väl alltid hört typ att men lyssna på glad musik så mår du bättre. Det har tagit mig 5 år att inse att det faktiskt funkar. För jag alltid liksom bara nej jag mår bra den här musiken typ. Som exempel Lil Peep i Crybaby. Han är min favorit, alltså jag älskar honom. Men samtidigt så blir jag väldigt triggad av honom, hans musik. Speciellt droger och sånt där, alltså för droger. Jag har inte lyssnat på honom nu på några veckor. Sen jag åkte in på Maria, på vägen in till Maria lyssnade jag bland annat på honom. Vilket gör att när jag hör hans låtar kopplar jag till typ droger och mitt mående där. Det är sådana låtar jag lyssnade på i början av året när jag missbrukade som fan. De låtarna kan jag inte heller lyssna på för att då blir jag bara påminn om typ den hur bra jag mådde samtidigt hur skit jag mådde. Så alltså Lil Peep, alltså jag lyssnar verkligen inte på honom, jag tycker inte om någon annan. Men jag typ måste lyssna nu på andra för att, alltså Lil Peep, du finns med mig, jag älskar dig. Men jag blir så galet triggad av det. Nu är jag liksom bestämt att jag ska må bra och då vill jag inte dras in i såna. Alltså hjälper det, alltså ja. Så det är faktiskt ett tips som faktiskt hjälpt mig. Även om folk, ni har säkert hört det skit länge, lyssnar inte på deppiga låtar men... Inte för att Lil Peep är så jättedeppig så, men skippa den musiken. Alltså visst den är skitbra men ni måste något annat. Nämligen samma sak som en foundation jag använde i början av året. Också när jag missbrukade hela tiden. Sen för några veckor sedan eller whatever. Nu för tiden kan jag typ inte använda den. För att lukten påminner om när jag var typ påverkad. Och ja, det påminner bara om den tiden. Och jag vill inte bli påminn om den tiden. För att det är alltså, bara känna lukten av den foundationen gör mig typ så triggad. Bara senast jag använde den här så var jag helt hög på amfetamin typ. Det gäller att hitta de där små sakerna som faktiskt kan påverka negativt och positivt. Kaffe och cig påverkar mig positivt. Lil Peep och en foundation påverkar mig negativt. Just a tips though. Och nu ska jag städa undan här. En grej om mig är att jag inte gått till tandläkaren på 4-5 år tror jag. Sjukaste. Jag var hos tandläkaren i tisdags. Det har bara inte gått för mig. Det är sånt typ saker jag inte klarar av. Men jag var där och... Så jag fick klistermärken. Så ni fattar inte hur glad jag blev när jag fick min klistermärke. Och det som är sjukt är att jag borstar typ aldrig mina, eller jag borstar dem ibland men jag sköt inte mina tänder, jag har filat dem med nagelfil om ni kommer ihåg den videon. Jag skiter på att borsta dem, borstar dem kanske typ 10 sekunder, 5 gånger i veckan. Alltså jag är såhär, jag bryr mig inte att jag öppnar burkar, jag sköter inte mina tänder alls, jag har tungpiercing som jag tog på. Alltså men jag tror verkligen mina tänder ska vara kaos. Det är också därför jag inte vill gå dit, jag bara okej, mina tänder kommer vara kaos, de kommer liksom behöva boka in en ny tid för att de är kaos. När man kollar på dem, jag bara, fan det här går inte bra. Gud, du har så fina tänder. Så de bara, då var det klart. Jag bara, va? Var det inget fel på honom så här? De bara, nej, det ser jättebra ut. Jag bara, oh my god. Så jag är typ skitchockad. Jag hade inga hål, ingenting som där. Så mina jag hade bra tänder. Hon såg inte ens att jag hade filat ner dem. Men jag hade filat ner dem en bra jävla bit. Alltså. Jag gör det inte för att det skadar tanden som fanns. Så är inget tips jag gjorde med nagelfil. No. Det är också en sån här sak som typ tyngt mig i flera år. Att fan, jag måste tandläkare med mina tänder i kaos. Ibland har jag liksom skitont i mina tänder också. Jag säger, fan. Men det såg allt så bra ut. Hon bara, du har så fina tänder. Jag bara, oh my god. Yes. Check på den alltså. Nu så tänkte jag i alla fall fundera på vart jag ska filma min Ullared-hall. Alltså det är också grejen, när jag åkte dit, det var inte så att jag behövde köpa saker. Alltså jag hade verkligen inte en enda sak jag faktiskt behövde. Ändå så kom jag hem med det där. Jag hade velat sitta där uppe, men jag kommer absolut aldrig orka bära upp alla kassar för sen bära ner alla kassar igen. Om man flyttar det här bordet kanske. Sitta där. Ja. Bort med dig. Oj, det var lätt ju. Oj, fuck. Nu har jag i alla fall fixat allt inför inspelningen. Så här då. Och det är då den här jäveln som... Har något ljud som låter så att jag måste sitta och vänta en timme till.
Nej, 45 minuter är kvar. Klockan är 8:45. Tills jag kan hämta mitt paket. Jag har druckit en Red Bull idag och 2 kopp kaffe. Och nu var jag, så jag var så nära på att gå och ta en till Red Bull. Men istället tog jag isvatten med Fun Light. Så för på kvällen brukar jag alltid få typ skitont i hjärtat för att jag dricker så mycket koffein. Och klockan är ganska 10 och jag vet att jag kommer dricka en jävla massa Red Bull. Och kaffe till idag, så jag tänker att just nu så får jag nöja mig med lite vatten. Hälsan är viktig. Klockan är i alla fall 9:30 just nu, så att jag ska i alla fall ta min lilla paus i 5 minuter och sen ska jag åka. Här har vi det. Så jag väntar 2,5 timmar på. Yeah. Så nu så ska jag äntligen filma min lilla. Eller lilla och lilla. Min Ullaredhal. Oh my god. Nu är klockan 11:45 och jag är äntligen klar med Ullaredhalen. Alltså så sjukt. Jag är helt slut och jag behöver kaffe nu alltså. Frågan är om man pallar att ta upp min sån där kaffemaskin och kaffe. Eller om jag ska gå upp och göra kaffedupe. Jag gör ett kaffedupe. Åh gud, alltså det här tog typ all min energi. Jag är ändå stolt typ att jag gjorde det för att jag typ bröt upp lite innan för att jag kände mig så jävla otaggad. Men I did it guys, I did it. Alltså what the fuck. Nu tänkte jag ta och öppna min nya kaffemaskin. Hehe. Hello. Men vad fan. Hur fan lyckas man med det här? Yay. Nu fick jag lite så här humörsvängning typ. Yeah, berg- och dalbana you know. Så jag vet inte, jag ska typ fixa lite mitt rum nu sen så jag orkar inte filma just nu. Nu är klockan 17:49. Jag sovit lite. Ibland så vänder humöret och det får man acceptera att sånt händer. Men vi ska liksom inte. Det ska inte påverka mig att jag bröt ihop dag. Så det är såhär skitsamma, okej fine, det är en ny dag imorgon. Så nu ska jag bara typ kolla film och ta det lugnt. För att Johanna mår inte så jättebra just nu. Good morning. Jag hade egentligen inte tänkt att fortsätta vloggen idag. Jag hade tänkt, fan Johanna, känner ingen press. Fortsätt när jag känner för. Men jag la upp Ullaredhalen i morse vid 9 och jag fick jättemånga fina kommentarer så att jag blev lite glad. Jag tänkte så här, fine, blir det en vlogg idag också så blir det en vlogg idag. Eller så skiter vi sig. Alltså det märkte jag igår att har jag press på mig, som igår hade jag som en press och idag måste filma Ullaredhalen. Och så ska jag göra en vlogg hela dagen, jag inredde bla bla bla. Men det blev ingen bra. Alltså för då har jag press typ att nu måste jag filma det här bla bla. Men filmar jag bara utan att känna att fan igen, du måste filma så. Idag måste jag inte, alltså fine, skit i sig idag, jag tar det och fortsätter en annan dag. Ingen, no press liksom. Jag ska i alla fall iväg på en husvisning. Inte riktigt koll på vilken tid det var, runt 12 tror jag. Med mamma och min syra. Jag flyttar in alla saker till mitt rum så det står liksom. Ja, det är kassa lite överallt. Här satte jag i alla fall upp kaffemaskinen. Hoho, jag testade den igår. Det var min utredning från socialen, kanske ni inte ska läsa. Jag funderar på. Fan. Kvar i. Fan, jag vill ha en Red Bull, men nu har jag ingen som är kall. Idiot, jag har inte satt in någon i kylen. Skitsamma. Oj. Nicotine addiction check. Jag snusar faktiskt inte, jag vet inte varför jag har en sån. Nu ska jag hitta någonting att ha på mig. Jag känner mig så jävla nyttig när jag dricker vatten. Jag har byxorna på fel håll. Men det orkar jag inte ändra. Oj, jag tror det var en katt först, men det var ju någon sån. Här är en katt. Hello. Alltså det här är det som är jobbiga, för att jag har galet mycket kläder. Alltså jag har galet jävla mycket kläder. Men ändå så har man typ ingenting att ha på sig. Men har jag typ 3 tröjor och 2 på byxor, då plötsligt har jag typ någonting att ha på mig. Skitsamma, nu ska jag hitta någonting att ha på mig. Kan jag börja med ett par byxor? Vilken färg? Svart. Alltså det här är verkligen så jag tänker att okej, idag ska jag ha några andra byxor än svarta jeans. Ni slutar alltid med svarta jeans ändå. Eftersom att jag är lite i idag så tänkte jag att vi ska ha lite färg på oss. För man mår bättre av färg, typ. Så jag tog en lila kofta och jag var svarta jeans. Nu så tänkte jag faktiskt, just för att skriva inte typ lista på vad jag ska göra så är mitt huvud typ snurrigt och känns som att det är typ 500 saker jag ska göra idag som jag samtidigt inte orkar. Men skriver jag ner allting så ser jag att det är typ bara 2 saker så. Vad är för dag idag? Idag är det ju söndag. Först så ska vi ha ju på väg på husvisning. Jag måste skicka en faktura. Vad ska jag göra mer då? Redigera den här vloggen. Sen så tänkte jag hämta ner lite saker från min salong. Som jag vill ha i mitt rum istället.
För att jag känner att min salong just nu, jag pallar inte. Vi ska ändå flytta så det är ändå kört, för fan. Jag tänkte även hämta, för jag har massa sån här man har till smink, ni vet, typ genomskinliga som man har, organiserar smink som jag har typ nagelsaker och sånt i. Så då tänkte jag också hämta och fixa mitt sminkbord. Och sen är en massa inredningssaker här som jag tänkte att vi ska. Alltså det är det som jag jobbar med, att jag köpt vissa silver och vissa guld. Och min sminkspegel i mitt rum är i silver. Men jag vill ha typ den här i mitt sminkbord. Men det kan jag inte, för att den är guld och det stör mig. Vi ska lösa det tillsammans, okej? Blir det inte idag så blir det en annan dag. Sen som ni ser så har jag en jävla ljusslinga där, mitt på väggen. Så jag hade satt upp den här uppe. Och sen när jag kom hem från Maria Ungdom så hade mamma tydligen sagt ner den här nere. Men jag är lite osäker på den där ljusslingan alltså, för att de är skitmysiga. Men de verkligen ger mig flashbacks till typ när jag tog droger. Åh, hörni! Alltså det är verkligen någonting som, alltså jag älskar, jag blir typ motiverad av att sitta och planera saker. Så att jag, det här är inget samarbete, men jag beställer från personlig almanacka. Så jag kan liksom verkligen planera varje dag. Ja, jättekul. Nu är klockan faktiskt 2:15 och jag har varit på 2 stycken visningar på hus. Whatever, så mår jag inte så jättebra faktiskt. Inte alls faktiskt. Jag har skickat fakturan i alla fall, det gjorde jag på vägen hem, så det känns skönt. Alltså, det här är det som är grejen med mig. Det är att jag hatar mig själv för det här. Att jag kan liksom ena dagen må ganska jävla bra och skittaggad på allting. Allt känns liksom bra. Och sen kan det liksom vända så galet snabbt till att allt känns totalt skit igen. Och så jag kan inte fatta hur jag kunde må bra igår. Eller i förrgår, vad fan det var. Det är så jobbigt också, för att det känns som att man är liksom, man typ balanserar på en kant och allt liksom, det funkar. Man är så jävla nära på att falla ner hela jävla tiden. Och, men jag försöker liksom verkligen lista ut nu typ, vad är det som gör att jag kanske mår sämre nu? Vad var det som var skillnaden förrgår? Men jag kommer inte på någonting. Mitt huvud blir typ mörkt igen. Finns det någon där ute som förstår mig? Alltså jag får typ panik, för att jag vet inte vad jag ska göra, för att jag pallar inte att det ska vara så här hela tiden. Jag tänkte antingen gå och lägga mig i sängen och kolla på någon serie, film. Eller så tänkte jag orka ta mig ner till salongen och hämta lite organisering. Jag orkar inte ens organisera, men... Hello! Ska vi ta oss ner till salongen? Ta tag i saker. Jag ska börja med en sak. Red Bull eller Peach Vibe? Fan vad svårt det här var, faktiskt. Nej, vad var det? Fan! Energy. Fake energi om man säger så. Fan, jag vill ta Red Bull istället. Ska vi ta oss ner till salongen? Jag tänker att vi kan typ gå och shoppa där nere. För att nu när jag ändå inte ska ut mot kunder så kan jag lika gärna ta upp allting jag vill ha till mitt rum. Det finns massa fint i salongen. Ska vi göra det? Men bara så jävla kallt, jag orkar inte gå ner. Skitsamma, kom. Man kan ju få ta en sygna. Fan, jag ska inte snacka om det där. Jag såg en sån kommentar. Oj. Jag ska inte nämna det här med sig, för att jag såg en sån kommentar. Bara, okej, om ni fattar att du röker, du vill inte nämna det till. Det är typ det enda positiva i mitt liv. Så jag tänkte, det bara nämns hela tiden ändå. Så jag kan inte vara den enda som har sån jävla ångest över vintern. Fy fan, jag kommer frysa. Det är också lite sån ångest. Okej, jag har byggt upp typ allt det här. Och jag ska bara flytta härifrån, jag orkar inte ens göra någonting. Köpt utbildningar för typ 7000 också. Kul! Det jag tänkte typ ta upp är bland annat typ sån här. Här har vi sån här glashyllor. Jag vill egentligen ta upp typ hela det här glasskåpet. Men det går typ lite för att det väger galet mycket. Ja, här har vi också lite saker. Typ den här tänker jag. Kan jag smyka i. Jag tänkte faktiskt ta med hela den här vagnen upp. Fucking. Ah! Och här har vi mer saker. Lite sådana här då. Också tänkte jag ta upp. Den här vagnen kanske är bra. Den här då. Så den här hyllan vill jag. Den vill jag typ också ha. Den vill jag faktiskt verkligen ha. Men jag funderar på vart man kan ha den i sådana fall. Mamma kan bara, vad fan gör du för något? Sen tror jag även att jag har en del på loftet också. Den där kanske man. Alltså fan, jag vill ha typ allting nu. Den vill jag också. Åh, nej men gud, det här är ju typ shopping. Den där. Den kan vi. Åh, där har. Men gud. Vad är för fan allting här inne? Åh. Här är det sån här marmorplast. Den tar vi. Gud, det här var ju jättekul. Och så bara hoppas att jag inte känner att baka in en kund plötsligt. Nu vet, jag får såna humörsvängningar. Plötsligt så vill jag göra det och plötsligt vill jag göra det och plötsligt vill jag inte göra någonting. Här är också saker. Nu blir jag faktiskt lite motiverad, men nu ska vi se. Okej, vad ska du ta med? Johanna, du får inte ta med allting. Mhm. Det här vill jag ha med mig. Eller vad fan ska jag ha på den? Det vet jag inte, men jag listar. Alltså jag visste att jag hade något sån här. Vi väntar med den. Den får stanna kvar här. Oj. Den här då. Ljus. Nämen. Den är bra. Kan lägga vatten nu. Sån behöver jag till min sminkbord. En korg. Plastskedar.
tändare. Denna kan vi lägga någonting i. Kör monster. Nu har jag tömt hela den här. Jag la allting här. Detta blev faktiskt ganska bra. Den här vagnen passade perfekt här emellan. Alltså verkligen. Precis. För satisfying. Och jag fixade lite här. Sådär. Det här blev skitbra att sätta på den här. Så satte jag lite paletter. Foundations, lite ögonskuggor och sen här ska jag sätta lite hudvård tror jag. Och alla fransar har jag i. Sån här då. Den här bruna är fett äcklig. Så jag tänkte ta bort den och lägga i sån där. Nu måste jag gå och kissa i alla fall. Och sen, nej, jag ska inte nämna det men ni vet nog vad jag ska göra sen. Yay. Nu så har jag fixat lite, jag orkar inte ta bort den här så den får jag kvar. Här har jag lite piercing saker och lite sånt där. Jag la de här plattorna och sånt där istället. Och sen här var lite saker. Och lite saker där. Och nu tänkte jag ta smycken som ligger här också. Jag köpte 2 stycken smyckeskrin på Ullared. Och jag tänkte de kanske man borde använda ändå. Vad fan är det här? Oj. Oh, cool. Yay. Kolla. Och den här. Jag tror att den här bloggen är ganska lång nu. Så jag tänkte faktiskt ta och avsluta den nu. Plus att jag är jävligt, jävligt trött och jävligt inte motiverad till någonting just nu. Nu ska jag i alla fall typ kolla film. Jag ska duscha, ta bort sminket. Så får ni i alla fall hålla sig jättebra så här för nästa video, okej? Okay? Puss och kram. Love you. Bye. You began to wonder why you came, where did I go wrong?